Man kan säga så att den svenska skolan möter ju idag relativt många utmaningar. Några aspekter som återkommer i debatten, det är ju den ökade skolsegregationen, att vi har lärarbrist, att vi ser problem med likvärdigheten i svensk skola till exempel. Men samtidigt så har vi ju höga ambitioner för den svenska skolan. Och skollagen, enligt den, så ska utbildningen vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Och det här är ju en väldigt viktig paragraf. För utan en gedigen förankring i bästa tillgängliga kunskap så riskerar ju undervisningen att bli svagt underbyggd. Ingen elev ska ju behöva möta en undervisning som inte är underbyggd. Och det är inte heller så att eleverna ska behöva möta metoder i skolan, pedagogiska metoder som inte heller då är underbyggda eller prövade. Det är också så att det är väldigt viktigt att vara uppmärksam på att man till exempel inte okritiskt bara tar in vissa metoder eller koncept i skolan utan att man har gjort jämförelser och funderat på vilket sätt som den metoden då ska stödja det man vill utveckla i skolan. Och hur jobbar man då med det här i svensk skola idag? Ja, det var någonting som vi började intressera oss för på Skolinspektionen i kvalitetsgranskningen för ungefär 1,5 år sedan. Och nu har vi en granskning och en rapport färdig då på det här området. Vi hade såklart vissa risksignaler kan man säga. Att många tycker att det är svårt med de här begreppen. Det är svårt att sovra bland forskning. Det är väldigt många kunskapskällor till exempel att förhålla sig till. Men i juni i alla fall så kom den här rapporten och jag ska snart komma till vad vi såg. Men först bara, vad är det som vi pratar om? Det här är ju en bestämmelse som har funnits i skollagen sedan 2011. Man kan ju tycka naturligtvis att det är självklart att utbildningen ska vila på vetenskaplig grund under lång tid. Och så är det ju också. Men att det blev reglerat i skollagen, det kom faktiskt först 2011. Och det finns definitioner som man diskuterar. Skolverket har en definition till exempel på vetenskaplig grund. Det är att skolan ska använda kunskap som härrör från vetenskapliga studier. Och man ska praktisera ett systematiskt utforskande och kritiskt kunna granska och sovra. Och sätta resultat i ett sammanhang. Och enligt Skolverket då så är det klassiskt framtagen akademisk kunskap som man pratar om och som avses. Sen finns det också mer att säga om beprövad erfarenhet. Och jag kommer tillbaka till det. Som ni känner till så finns det ju en hel del koncept och metoder som kontinuerligt kommer och går kan man säga i diskussionen om hur man ska jobba bäst i skolan. Det pågår en ständig debatt och ibland i debatten så kan det vara så att man säger att vissa metoder saknar förankring i forskning. Ibland kan det vara så att de används på ett felaktigt sätt. Och det här är bara några exempel på sånt som har varit i debatten. Puls för lärande till exempel. Men senast här har vi diskuterat väldigt mycket om lågaffektivt bemötande. I vilka sammanhang det ska användas och inte. Också det här med ovetenskapliga idéer om hjärnrörelse. Det var en diskussion om saker och ting som hade samband med det man kallar för kommunikologi. Att elever till exempel skulle göra paus på lektionerna och ägna sig åt vissa rörelser som då skulle främja lärandet, men det här ifrågasattes. Lärstilar är en annan sak som har då diskuterats. Och vad jag vill visa med den här bilden är inte att ta ställning, utan det är att skolor idag, att man behöver verkligen förhålla sig till olika kunskapskällor när såna här koncept kommer in. Vi har ju både tillsyn och kvalitetsgranskning på Skolinspektionen. Och i vår tillsyn, där det då handlar mer om så här, rätt eller fel enligt lagen, så har vi vid ett par tillfällen sagt att nej, men det här kritiserar vi, för det är inte att undervisa på vetenskaplig grund. Till exempel så stöter vi på att biologiämnet i en grundgymnasieskola eller i en grundskola var det här, så fanns det religiösa berättelser om människans och jordens ursprung då, som hade jämställts med vetenskapliga teorier om evolution. I en annan skola så hittade vi metoden faciliterad kommunikation och fick vissa signaler om att den då inte var stödd på vetenskapliga källor. Vi tog kontakt med Socialstyrelsen och fick ett utlåtande och som då visade att vi hade anledning att kritisera. Så det har vi gjort i ett par fall. Tittat
jobbat på de här frågorna i tillsynen. Men framförallt så har vi nu då jobbat med kvalitetsgranskning. Och då har det varit alltså att då titta på förutsättningarna för den vetenskapliga grunden. Vilket stöd får man från huvudmännens sida och hur jobbar rektorer med att ge utrymme och möjligheter att jobba med vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Och vi bad också i den här granskningen om exempel på att när man har infört till exempel ett nytt arbetssätt eller en ny metod, hur har man då gått tillväga? Och granskningens centrala resultat, och vad var det vi såg? Det var ju så att majoriteten av huvudmännen, de hade givit ett väldigt begränsat eller till och med helt otillräckligt då stöd. Vi kunde inte se att det fanns det, det vill säga att man hade hjälpt till att sammanställa forskningskällor eller ge kanaler för att sprida forskning. Eller att till exempel göra forum för rektorer så att man kunde diskutera de här frågorna. Och det var inte alla heller som hade funktioner för att ge stöd till skolans arbete för att jobba vetenskapligt. En annan sak, det var att vi såg att nästan en tredjedel av skolorna då, som, där vi hade frågat om de här exemplen, så hade man valt insatser att jobba med utan att man hade gjort kritiska jämförelser. Man hade inte förhållit sig till vad som i övrigt fanns på så att säga, forskningshimlen eller alternativ. Ett exempel var en huvudman som från början hade bestämt sig för att det var det här konceptet man skulle jobba med. Och det genomsyrade alla planeringsdagar och träffar och så vidare. Och då begränsade ju det då möjligheten att som sagt ta in annan forskning. Men vi såg även goda exempel, det ska jag säga. Vi kunde se att ansvarsfunktioner fanns på vissa skolor, men inte på alla. Och även om det ibland kunde vara så att det fanns ansvarsfunktioner som skulle ta hand om jobbet då med vetenskaplig grund, så var det inte alltid tydligt för läraren att man visste om att det fanns sådana personer att vända sig till, utvecklingsledare eller vad det kunde vara. Förstelärare kunde det till exempel handla om. Vi kunde också konstatera att arbetet just med det här som är då beprövad erfarenhet, att det var också outvecklat, och det tyckte man många gånger var svårt. För att vad är det då som vad är det, hur mycket krävs egentligen för att någonting ska kallas för beprövad erfarenhet? Och definitionen på beprövad erfarenhet som Skolverket har tagit upp den, det är ju att den här erfarenheten, att den ska vara prövad, dokumenterad och genererad under en längre tidsperiod och av många. Och jag försöker ta med det på bilden här, som att det är ju en skola till exempel som behöver förhålla sig till att också andra skolor samarbeta och se till att man i sådana fall prövar samma saker, och också väldigt viktigt att man dokumenterar. Vi har bedömt att det behövs en bred samverkan mellan flera skolor, och är det så att man också är en liten huvudman, så kan det ju vara så att det också behövs samarbete med andra huvudmän för att verkligen i sådana fall det man vill pröva ska kunna vara i en tillräckligt stor skala. Och här såg vi att det var majoriteten av de vi granskade hade inte kommit särskilt långt med beprövad erfarenhet, men det var också så att det fanns de som ändå hade gjort mycket initiativ. Och det kanske var så att i början när vi startade granskningen, så kanske det var så att vissa trodde att det här knappt hade kommit igång överhuvudtaget, men riktigt så var det inte. Och det tyckte vi var absolut värt att pröva. Ja, jag ska visa då en huvudman som hade ett medvetet arbete att utveckla beprövad erfarenhet. Vad gjorde de? Ja, de hade en systematik för att ta sig an de här frågorna. Man hade avsatt tid på skolan för ett återkommande utvecklingsarbete. Man samarbetade aktivt med andra skolor, delade erfarenheter med varandra kontinuerligt. Det fanns också ett längre tidsperspektiv, för det här är ju ingen quick fix. Och det var man också väldigt medveten om, att man kanske behövde göra det här över flera år till och med. Och att man också behövde hålla sig till ett specifikt område. Och också det här då att huvudmannen stöttade det arbetet, att huvudmannen aktivt också såg till att det blev beprövat, som sagt sammanställt, och att man sen även andra då kunde använda de här beprövade metoderna. Så att
Det här är några så att säga, karaktäristiska tycker vi på hur det kan se ut när man gör det här då på, i stor skala och på ett bra sätt. Jag skulle också vilja visa att det fanns också goda exempel på andra områden, inte bara när det gäller då, beprövad erfarenhet. Och här är några saker som vi stöter på. När man ska ge stöd så är det klart att det är väldigt viktigt också att just på den specifika skolan att man lätt har tillgång till det. Och vi såg ju att när man använde strategiskt första lärare i de här funktionerna som kunde kanske mer gå på vissa konferenser, hade avsatt tid för att läsa forskning, prata med kollegorna om den och så säga, då var det någonting som var uppskattat och väldigt positivt. När det finns någon typ av funktion, det kan vara en utvecklingsledare eller kanske någon slags vetenskaplig expert hos huvudmannen som är synlig och som då visar att det här har nyss kommit, det här har vi försökt ta ställning till, vi kanske har läst på myndigheternas hemsidor och så vidare också, vilka nya avhandlingar, forskningsresultat och så vidare som finns, då var det också någonting som gick väldigt väl ut. Det här också att om man har ett specifikt utvecklingsbehov och vill kanske särskilt söka stöd, vetenskapligt stöd för detta, då är det också naturligtvis det här att man samverkar med lärosäten utifrån sina specifika behov som också är mycket positivt. Och också som sagt att det finns en planering för att utveckla den beprövade erfarenheten. Och väldigt viktigt då, de här arbetssätten för att kritiskt jämföra och värdera. Så att man inte som sagt tar ett koncept och mer eller mindre känner sig kanske att det här blir mallen för allt det vi gör. Exempel som jag nämner till exempel här att man hade haft ett visst koncept som genomsyrade alla planeringsdagar. Det kan ju också vara så när man väljer litteratur till exempel som ska tas upp på studiedagar med mera, att det kan vara väldigt viktigt att ha en bredd. Sen är det också så att det här, nu pratar jag ju väldigt mycket om det som då görs på lokal nivå, men sen har vi också det som är av stor vikt naturligtvis är också att det är en nationell samordning och att det finns ett övergripande stöd och där man också kan ta hjälp av som sagt myndigheterna, och utöver Skolverket och Skolinspektionen så finns ju även Vetenskapsrådet som naturligtvis har mycket forskningsöverblick, och Skolforskningsinstitutet som nu också har bildats och som kommer mer och mer också med sammanställningar av det som är då systematiserat kunskap. Så att det ska också nämnas i det här sammanhanget. Men vår blick, det var väldigt mycket på hur de lokala förhållandena såg ut. Och som ni ser då så fanns det en hel del kvar att göra. Vi tror att det behövs mer stöd till de verksamma i skolan för att det här ska fungera väl. Självklart är det så att varje lärare har sitt eget ansvar för att undervisningen ska vila på vetenskaplig grund. Men det är också för att det ska bli effektivt och för att det ska också i en så att säga, kritisk situation nu till exempel med mycket lärarbrist och andra utmaningar, så behövs ju också det här övergripande stödet. Och det är otroligt viktigt tycker vi att huvudmän då inte tappar den frågan. Jag ser att jag har en minut kvar, så att då ska jag säga att just när det gäller huvudmännens roll i såna här strategiska frågor så kan vi se det på andra områden att det lätt kan bli så att det tappas vissa frågor. Men hur man kanske kan känna till exempel att man inte direkt vill detaljstyra på ett visst område. Man kanske känner att man har mycket respekt naturligtvis själv för det skolan gör. Men i såna här saker som handlar till exempel om vetenskaplig grund, det kan också vara andra frågor. Det handlar om stöd till elever eller att garantera undervisningstid exempelvis, så ser vi att huvudmannen har den här centrala rollen. Så att det här hoppas ni fick lite inblick i vad vi har sett kring området vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet, och jag finns tillgänglig för frågor.